Vi ska gå vidare. Vi ska till Rimbo i Uppland där två parterna i konflikten i Jemen ju sitter vid samma förhandlingsbord. Och du var ju själv på plats när delegationerna möttes för första gången. Hur skulle du beskriva den här stämningen? Ja, det var ganska spännande faktiskt, och vi fick ju inte veta riktigt säkert eller förstå förrän vi faktiskt var där att parterna skulle sitta i samma rum åtminstone. Och här tror jag, ska vi se, jo, men det, här sitter delegationen för Houthi-rebellerna på plats, och här då under ledning av utrikesminister Wallström och Martin Griffiths från FN. Mm. Och de satt ju då allihopa i samma rum. Och det är ju stort i sig. Mm. Ja, det är det. Och nu så har det ju kommit fram uppgifter också om att de faktiskt har mötts och pratat lite grann med varandra. Inte bara med mellanhänder då, utan att de har mötts öga mot öga under förhandlingarna. Skratt har ju hört, har det till och med ryktats om. Ja, det påstås ju att det har skrattats lite där och i korridorerna. Så vi får väl se vad det hela leder fram till. Det är ju viktiga frågor verkligen som ska avhandlas, och det kommer ju inte bli fred, utan målet med det här ifrån FNs sida är ju att hitta ett sätt att föra förhandlingarna framåt, kan man säga. Mm. Och att förhandlingarna hålls just här i Sverige, det är en fjäder i hatten för Margot Wallström till exempel. Det får man nog säga att det är. Nu är ju UD mycket noggranna med att säga att Sverige står som värd. Sverige har så att säga inget driv i det här, utan det är ju FN som gör det. Mm. Men Sverige har ju suttit i FNs säkerhetsråd, och Margot Wallström var ju själv i Kuwait som har hållit i tidigare förhandlingar för att förbereda det hela. Så att helt oviktigt är ju inte Margot Wallström och Sveriges insats i det här. Nej.